karaktär heter Charlie och hon kommer från Peru. Mitt favoritställe är här uppe på berget. För hon tycker att vattenfallet är fint och det är soligt där. I det ämnesövergripande arbetssättet Storyline sker undervisningen i form av en berättelse som lärare och elever skapar tillsammans. Berättelsen utgör en röd tråd och ger ett sammanhang för eleverna. I det här arbetet om staden har eleverna i årskurs 2 på Backatorpsskolan skapat karaktärer i olika åldrar och byggt ett hållbart samhälle tillsammans. Med sina karaktärer som utgångspunkt har eleverna arbetat med ekologisk, social och ekonomisk hållbarhet. De har diskuterat vad deras karaktärer behöver för att leva ett gott liv och de har sett till att karaktärerna har vänner, trygghet och tillgång till trivsamma platser. Vi får maten från grisarna och fåren och kossorna. Det är våra solceller som vi tar fram med el genom att solens strålar kommer på de här rutorna som sen omvandlar det till el. Här är ett höghus så att fler kan bo här så att vi inte drar lika mycket material och så. Har vi också byggt en skola och det här är en sån här gummibräda för de i skolan måste väl leka lite i. Vattenkraftverk här också. Det kommer vatten på typ en generator som snurrar som omvandlar det till el. Ja. Här har vi ett vindkraftverk och här har vi ett här. Och de här två vindkraftverk. När det kommer vind så börjar bladen och rotera och det producerar el. Nu är ju staden färdig, men vi har ju inte invigt den. Och då hade ju ni någon idé om vem som skulle leda invigningen. Nicks karaktär var borgmästare. Och varför skulle Stellas karaktär hjälpa till att inviga? Jag är typ som Nicks assistent då. Och varför får du inte vara med och bestämma på riktigt då med Nick, din karaktär? Det är mest bara för att jag kommer ju mest bara att prata om det här, hur barnens perspektiv är. Jaha, varför då? För att mitt är ju en 8-åring. Just det. Och då kom ni på att 8-åringar kanske inte vet tillräckligt mycket för att få bestämma allt. Ja. Kära medborgare i staden. Jag är glad och stolt över att få vara borgmästare i den här staden. Ni alla har jobbat bra att bygga en hållbar stad. Jag ber nu sänka att klippa bandet till vår stad. De här invånarna i den här staden, de har ju precis som borgmästaren sagt gjort ett fantastiskt jobb och verkligen tänkt till när det gäller att det ska vara bra miljö och det ska vara bra för människor. Hur skulle man kunna berätta det för andra människor? YouTube, gör en video. En video om vad då? Att det är hållbart, den här ön. Att den är jättebra. Så att de andra kanske fattar. En dokumentär. En dokumentär? Vad är det? Det är typ en film. Hur det kommer bli om vi fortsätter att ha dålig miljö. Vi har också pratat med presidenten. Tänker du våran borgmästare? Så borgmästaren i våran stad som ska prata med andra ledare i världen. Hur kan vi sprida det till andra elever på den här skolan? Nick? Rektorn kan typ hålla tal. Ska rektorn hålla tal? Men vet rektorn vad ni vet? Nej, vi kan ta upp det på klassråd. På klassråd? Vi kan ju också sprida det på Backatorps YouTube. Backatorpsskolans YouTube-kanal? Ja, just det. För det har vi ju en. Jag tänker så här. Sprida kunskap. Och där hade ni ju jättemånga idéer på hur vi kan sprida det. Och
att göra rätt val. Hur ska man tänka då? Att köpa rätt saker i affären. Oj, vad är rätt saker då? Det är någonting som kommer nära. Istället för jättelångt bortifrån. Kanske vi kan börja också gå lite mer istället för att åka bil. Inte bada, fast duscha istället. Inte åka på jättemånga flygsemestrar. Släcka lamporna efter sig när man går ut från ett rum. Just det, släcka lamporna. Och då pratade vi en gång om att här på skolan när vi bytte lampor. Vad bytte vi till för slags lampor? Ester? Sådana som släcker sig av sig själv. Kommer ni ihåg att vi har pratat en hel del om saker vi vill ha? Lyxiga saker. Vi hade ju en lång lista där borta. Vad behöver vi för att ha ett bra liv? Och då kom ni på massor med saker. Och sen när vi skulle gå igenom den listan, då kom ni på, nej, det behöver vi inte. Nej, det är bara onödigt. Eller hur? Och så kommer vi till vissa saker där ni inte riktigt var överens. Eller hur? Mm. Och då var golvvärme en sån där grej som ni inte var riktigt överens om. Behöver vi golvvärme? Eller vill vi bara ha det? Vi vill ju bara ha det för att man kan ju överleva väldigt lätt utan golvvärme. Ja. Men vi människor, vi är ju rätt så bekväma av oss. Vi vill ju ha det skönt eller mysigt och lätt, eller hur? Mm. Men då diskuterade vi att kanske vi måste välja bort vissa saker. Att skapa en hållbar stad och planera för komplexa system som finns i ett samhälle väckte ett stort engagemang hos eleverna. De argumenterade mycket väl för sina åsikter och hade många förslag vad deras karaktärer och de själva kan bidra med för en bättre värld. De hade också många idéer vad man kan göra för att påverka de som beslutar om åtgärder, både lokalt och globalt. Det vi tror de tar med sig är vissheten om att vi alla kan göra medvetna val. Vi kan sprida kunskaper till andra och finna smarta lösningar inom olika områden som gör vår värld mer hållbar. Och sen var det ju att komma på nya uppfinningar och nya tekniska lösningar. Jag brukar ju försöka komma på fler uppfinningar som jag bara behöver ha saker som jag antingen har använt eller har hemma. Ja, precis. Återanvända saker. Göra nya saker av gamla saker. Bra. Läxa till på måndag. Gå hem och prata med era föräldrar. Och fundera över vilket val skulle vi kunna göra i helgen där vi tänker lite extra på miljön. Vad gör vi? Okej? Ja. Läxa till på måndag då.